Justitieminister Gunnar Strömmer säger att han har fortsatt förtroende för rikspolischef Anders Thornberg. Vad säger du om det? Ja, det är ju inte så mycket mer att säga om det egentligen, att det är inte förvånande, utan det ligger ju, om man säger, inom ramen för de, ja, man kan nästan säga instruktioner som han har. Alltså han måste ju säga så tills det blir några andra uppgifter som kommer fram officiellt som han kan ta ställning till, va? Och i det här läget så är det ungefär som, jag vet ju då, statsministern sa ju också i samma sak, att man har förtroende för en ämbetsman då så länge man har förtroende. Och det är ju så. Fram tills dess att det framkommer konkreta uppgifter om någonting annat, då måste man ju säga så. Mm. Nu har ju Anders Thornberg, de här turerna kring Mats Löfving och utnämningen av Linda Staaf, nu har Anders Thornberg bestämt sig för att lägga det här i en utredning som leds av Runar Viksten, som tidigare har utrett korankravallerna. Vad säger du om det? Ja, men, och det här är ju, som jag brukar ha sagt nu på slutet här, att Anders Thornberg har ju, katten har 9 liv och Anders Thornberg har 12. Och det är ju hans gängse strategi som återigen sätts i verket här, va? Att flytta fokus från honom själv till något annat. Han är ju, som jag sa tidigare sagt, Anders Thornberg är ju en mästare i att bygga kulisser och skaffa sig kortsiktiga alibin. Och i det här fallet så är det ett kortsiktigt alibi att flytta fokus på hans egen person, hans eget ämbetsmannaskap och de brister, uppenbara brister som finns där. Vad är det för brister han har då? Ja, han är ju totalt handlingsförlamad. Han har ju inte, jag skulle vilja påstå lite, om jag är lite vårdslöst uttryckt, han har väl inte gjort det människa glad sedan han tillträdde 2018. Mm. Jag skulle... ja, varför är det så att politiker är så rädda för att kritisera Anders Thornberg? Ja, det är en bra fråga. Det vet inte jag. Men mycket av det här med de här som sitter på toppen, så att säga, de ingår ju i ett kameraderi, som jag brukar säga. Och i det kameraderiet verkar ju också höga politiker ingå. Att man håller varandra om ryggen, så att säga. Ja, men det är hela tiden det här med att det ska strösslas mer pengar på polismyndigheten. Samtidigt så är det få politiker som ställer frågan, vad används pengarna till? Varför då? Ja, exakt. Ja, det är ju hans skicklighet, Anders Thornbergs skicklighet att bygga kulisser. För där är det ju kulisser. Jag menar, Anders Thornberg, han håller ju på med det här dagligen, så att säga, att flytta fokus. Det är ju därför ni ser väl i pressen och så vidare, när det poppar upp lite, kommer lite statistikuppgifter att nu är polisen ännu sämre på att utreda brott till exempel. Det kommer statistik på att det blir ytterligare färre brott som redovisas från polisen till åklagare för lagföring etc. etc. Och vad gör man då? Om man inte skickar fram då någon av den här stora kommunikationsavdelningen och taltrattarna för polisledning, så att säga. Om de inte kan göra det, utan till exempel Thornberg, eller i många fall har det varit Mats Löfving när de kliver fram, då har de ju ett mantra som är ju som ett chip som sitter inslaget i nacken på dem. Och det är två saker de pratar om. För att komma till rätta med problemet och orsaken till problemet, vad det nu är för problem, det är för att det är för få poliser, vi måste ha fler poliser. Och nummer två, vi måste ha skarpare lagstiftning, vi måste ha ett annat påföljdssystem. Och när de då har sagt det, då har de skaffat sig det här alibit. För då ska det utredas. Då lämnar man över till politikerna då att skaffa utredningar och tiden får gå. Och vips, så har man skaffat sig ett kortsiktigt alibi. Och så glöms det här bort, fokuset flyttas från dem och deras oförmåga att ta itu med de egentliga problemen. Fredrik Sjöshult, som är krönikör på Expressen, kriminalreporter, där han skriver att Anders Thornberg, han har haft stöd då av fotfolket inom polisen, att det finns stöd bland poliser. Vad är din bild? Har Anders Thornberg haft ett stöd bland poliser? Ja, naturligtvis. Det har han ju. Och jag brukar ju säga att oftast är ju det här kanske poliser som kom in i, det är en stor del av poliskåren som kanske kom in i den här verksamheten på 20-talet, så att säga. Och de vet ju inte bättre. De är ju uppväxta, de kom ju långt efter den här närpolisreformen
infördes så att säga. Så de vet ju inte egentligen hur polisen var när den verkligen fungerar och var produktiv. I vart fall i väldigt mycket större utsträckning än idag. Så de förstår ju inte annat. Och sen är det väldigt lätt att halka in då, att rida på det här narrativet, som vilket jag inte har någonting emot, utan jag tycker det är bra att man ska ha en chef som är sprungen ur de egna leden. Så och då rider ju många på det narrativet att vips, bara för att han kommer ha varit polisen och fotpatrullerat och gått den långa vägen, så är han bra. Och jag menar, han är en snäll, trevlig, behaglig person. Men jag menar, det gör ju ingen verksamhet så att säga. Jag menar, korna, de är snälla och trevliga de också. Så att det här är ju, ja, det är svårt att säga va, men det är lätt att skapa sig då en fanclub bland personer som kanske inte har någon riktig historia längre tillbaka i polisorganisationen om hur egentligen polisen bör vara strukturerad och hur ledarskapet bör vara inom svensk polis. Leif G.W. Persson tror att alla tre, Thornberg, Stav och Löfven, kommer få sparken. Hur tror du att det här kommer sluta? Ja, det är ju det enda rätta. Jag skulle bli ytterst förvånad om det inte blev så. Och jag kan ju säga, jag är väldigt tillfreds med det här personligen nu, för att det här har kommit i dagen, att det är någon journalister som äntligen har börjat tagit fram storspaden och grävt om kring den här högsta toppen inom svensk polis. Vi är ju flera stycken som i många år har serverat uppgifter på silverfat om det här kameraderiet, om hur man beter sig i den här övre toppen, den mobbing man håller på med och ja, hur man alldeles som den kultur, den dysfunktionella kultur som har cementerats där. Och nu har man ju äntligen börjat grävt och få fram att det är som vi säger här alldeles som. Att det är ju den här biten som har till stor del är orsak till att polisen är så pass ineffektiv som den är idag. Ja, men att då justitieministern här säger att han har förtroende för Thornberg. Vad säger det dig? Jo, men det har vi ju sett förut. Att det kan ju svänga på bara 2-3 dagar eller en vecka. Så har han inte alls förtroende. Och det renderar det att han får gå samma dag för att städa ur sitt tjänsterum och tömma lådorna från en dag till en annan. Bokstavligt talat. Det är så det går till i den här toppen så att säga bland ämbetsmännen. Så man ska inte dra för stora växlar för och bli för nedslagen av att Strömmer står idag och säger det att han har förtroende. Utan det som jag sa inledningsvis, att det måste han göra. Det ingår i hans arbetsordning skulle jag vilja påstå. Men vi ska ha klart för oss som sagt att det kan vända på en ettöring. På måndag då kan det vara så att Thornberg får ställa ur sitt tjänsterum. Och på tisdag så är han hemma och har sina privata saker i kartong i hallen. Mm.